Arg. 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 Drake. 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 Get. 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 Studie. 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 Stövlar. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Nu. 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 Fråga. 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 Myra. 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 Hemlighet. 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 Arg. Arg. Drake. Drake. Get. Get. Studie. Studie. Stövlar. Stövlar. Tvärs över. Tvärs över. Nu. Nu. Fråga. Fråga. Myra. Myra. Hemlighet. Hemlighet. Bära. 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 Sur. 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 Mycket. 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 Mun. Mun. Mun.
Mun. Stor. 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 Katt. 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 Hål. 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 Mat. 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 Lila. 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 Klocka. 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 Bära. Bära. Sur. Sur. Mycket. Mycket. Mun. Mun. Stor. Stor. Katt. Katt. Hål. Hål. Mat. Mat. Lila. Lila. Klocka. Klocka. Promenad. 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 Mänsklig. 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 Vild. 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 Örn. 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 Varm. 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 Äta. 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 Bra. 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 Sätta. Sätta.
Sätta. Sätta. Armbåge. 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 Smörgås. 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 Promenad. Promenad. Mänsklig. Mänsklig. Vild. Vild. Örn. Örn. Varm. Varm. Äta. Äta. Bra. Bra. Sätta. Sätta. Armbåge. Armbåge. Smörgås. Smörgås. Hjälp. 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 Lyssna. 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 Tvätta. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Kort. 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 Bok. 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 Avsluta. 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 Hitta. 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 Gul. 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 Kör. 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 Hjälp. Hjälp. Lyssna. Lyssna. Tvätta.
Tvätta. Koka upp. Koka upp. Kort. Kort. Bok. Bok. Avsluta. Avsluta. Hitta. Hitta. Gul. Gul. Kör. Kör. Barberar. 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 Nacke. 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 Resa. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Klassrum. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Fisk. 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 Efter. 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 Skratt. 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 Lejon. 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 Barberar. Barberar. Nacke. Nacke. Resa. Resa. Känna till. Känna till. Klassrum. Klassrum. Gifta sig. Gifta sig. Fisk. Fisk. Efter. Efter. Skratt. Skratt. Lejon. Lejon.
Fånga. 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 Tumme. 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 Bakom. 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 Kropp. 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 Orm. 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 Vatten. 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 Kock. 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 Delfin. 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 Närvarande. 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 Älskling. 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 Fånga. Fånga. Tumme. Tumme. Bakom. Bakom. Kropp. Kropp. Orm. Orm. Vatten. Vatten. Kock. Kock. Delfin. Delfin. Närvarande. Närvarande. Älskling. Älskling. Anteckningsbok. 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 Låna. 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 Tärningar. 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 Förmögenhet. Förmögenhet. Förmögenhet.
Förmögenhet. Äta. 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 Komma. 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 Dansa. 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 Moster. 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 Klocka. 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 Flygplan. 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 Anteckningsbok. Anteckningsbok. Låna. Låna. Tärningar. Tärningar. Förmögenhet. Förmögenhet. Äta. Äta. Komma. Komma. Dansa. Dansa. Moster. Moster. Klocka. Klocka. Flygplan. Flygplan. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Tjock. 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 Bära. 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 Blåsigt. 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 Bakåt. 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 Dröm. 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 Säga. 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 Rök. Rök.
Rök. Rök. Väska. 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 Mage. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Tjock. Tjock. Bära. Bära. Blåsigt. Blåsigt. Bakåt. Bakåt. Dröm. Dröm. Säga. Säga. Rök. Rök. Väska. Väska. Mage. Mage. Mus. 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 Slips. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Beröm. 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 Stå. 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 Våt. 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 Lögn. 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 Förlåt. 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 Göra. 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 Vänta. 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 Mus. Mus. Slips. Slips. Ha på sig.
Ha på sig. Beröm. Beröm. Stå. Stå. Våt. Våt. Lögn. Lögn. Förlåt. Förlåt. Göra. Göra. Vänta. Vänta. Blomma. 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 Skicka. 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 Skog. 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 Dyr. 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 Ljuv. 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 Fabrik. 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 Elefant. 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 Grå. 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 Lära. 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 På. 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 Blomma. Blomma. Skicka. Skicka. Skog. Skog. Dyr. Dyr. Ljuv. Ljuv. Fabrik. Fabrik. Elefant. Elefant. Grå. Grå. Lära. Lära. På. På.
Björn. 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 Kläder. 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 Vän. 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 Mynt. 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 Fjäril. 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 Tillbaka. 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 Dörr. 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 Tand. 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 Leva. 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 Tunn. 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 Björn. Björn. Kläder. Kläder. Vän. Vän. Mynt. Mynt. Fjäril. Fjäril. Tillbaka. Tillbaka. Dörr. Dörr. Tand. Tand. Leva. Leva. Tunn. Tunn. Ful. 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 Dryck. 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 Äpple. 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 Baka. Baka. Baka.
Baka. Svart. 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 Mormor. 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 Kvinna. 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 Tå. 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 Tryck. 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 Skära. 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 Ful. Ful. Dryck. Dryck. Äpple. Äpple. Baka. Baka. Svart. Svart. Mormor. Mormor. Kvinna. Kvinna. Tå. Tå. Tryck. Tryck. Skära. Skära. Par. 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 Ben. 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 Stolthet. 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 Dra. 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 Besök. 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 Polis. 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 Frukost. Frukost.
Frukost. Frukost. Tidigt. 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 Sitta. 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 Par. Par. Ben. Ben. Stolthet. Stolthet. Dra. Dra. Besök. Besök. Hatt. Hatt. Polis. Polis. Frukost. Frukost. Tidigt. Tidigt. Sitta. Sitta. Häftigt. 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 Skriva. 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 Ansikte. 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 Ner. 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 Ursäkt. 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 Arm. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Kök. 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 Häst. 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 Bröst. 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 Häftigt. Häftigt. Skriva. Skriva. Ansikte.
Ansikte. Ner. Ner. Ursäkt. Ursäkt. Arm. Arm. Stanna kvar. Stanna kvar. Kök. Kök. Häst. Häst. Bröst. Bröst. Hacka. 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 Botten. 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 Godis. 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 Hög. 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 Mygga. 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 Byxor. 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 Öga. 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 Tå. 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 Runda. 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 Passera. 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 Hacka. Hacka. Botten. Botten. Godis. Godis. Hög. Hög. Mygga. Mygga. Byxor. Byxor. Öga. Öga. Tå. Tå. Runda. Runda. Passera. Passera.
Steka. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Ägg. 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 Examen. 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 Gaffel. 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 Seger. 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 Kyckling. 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 Bro. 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 Falla. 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 Skede. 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 Steka. Steka. Använda sig av. Använda sig av. Ägg. Ägg. Examen. Examen. Gaffel. Gaffel. Seger. Seger. Kyckling. Kyckling. Bro. Bro. Falla. Falla. Skede. Skede. Meddelande. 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 Fylla. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Skal. Skal. Skal.
Skal. Familj. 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 Växa. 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 Klar. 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 Gruta. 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 Molning. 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 Ge. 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 Meddelande. Meddelande. Fylla. Fylla. Ring upp. Ring upp. Skal. Skal. Familj. Familj. Växa. Växa. Klar. Klar. Gruta. Gruta. Molning. Molning. Ge. Ge. Enorm. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Jobb. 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 Skrika. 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 Hungrig. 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 Modig. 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 Sax. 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 Snabb. Snabb.
snabb, snabb, runt, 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 steg, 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 enorm, enorm, lära sig, lära sig. Jobb, jobb, skrika, skrika, hungrig, hungrig, modig, modig. Sax, sax, snabb, snabb, runt, runt, steg, steg. Penna, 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 dö, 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 dö. Vakt, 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 ny, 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 ny. Törstig, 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 dålig, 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 dålig. Punkt, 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 svår, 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 svår. Peppar, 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 lektion, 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 lektion. Penna, penna, dö, dö, vakt,
Vakt. Ny. Ny. Törstig. Törstig. Dålig. Dålig. Punkt. Punkt. Svår. Svår. Peppar. Peppar. Lektion. Lektion. Sväng. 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 Av. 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 Söt. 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 Galen. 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 Minne. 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 Ung. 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 Näsa. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Sova. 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 Chef. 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 Sväng. Sväng. Av. Av. Söt. Söt. Galen. Galen. Minne. Minne. Ung. Ung. Näsa. Näsa. Njut av. Njut av. Sova. Sova. Chef. Chef.
Höger. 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 Blåsa. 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 Räkna. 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 Tacka. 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 Måltid. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Fängelse. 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 Linjal. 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 Tala. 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 Bota. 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 Höger. Höger. Blåsa. Blåsa. Räkna. Räkna. Tacka. Tacka. Måltid. Måltid. Ha kvar. Ha kvar. Fängelse. Fängelse. Linjal. Linjal. Tala. Tala. Bota. Bota. Följ. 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 Kontrollera. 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 Väder. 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 Frånvarande. Frånvarande. Frånvarande.
Frånvarande. Färsk. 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 Jacka. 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 Prata. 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 Dotter. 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 Su. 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 Rösta. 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 Följ. Följ. Kontrollera. Kontrollera. Väder. Väder. Frånvarande. Frånvarande. Färsk. Färsk. Jacka. Jacka. Prata. Prata. Dotter. Dotter. Su. Su. Rösta. Rösta. Se. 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 Stol. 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 Go. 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 Ut. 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 Fläsk. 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 Kniv. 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 Golv. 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 Cykel. Cykel.
cykel, cykel, mjölk, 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 långsam, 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 se, se, stol, stol, gå, gå, ut, ut, fläsk, fläsk, kniv, kniv, golv, golv, cykel, cykel, mjölk, mjölk, långsam, långsam, socker, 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 flyga, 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 stark, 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 simma, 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 potatis, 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 döda, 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 axel, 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 springa, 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 gammal, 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 hård, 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 socker, socker, flyga, flyga, stark,
Stark. Simma. Simma. Potatis. Potatis. Döda. Döda. Axel. Axel. Springa. Springa. Gammal. Gammal. Hård. Hård. Gråta. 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 Blod. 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 Farbror. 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 Ensam. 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 Sälja. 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 Ha. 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 Dal. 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 B. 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 Bröd. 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 Hoppas. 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 Gråta. Gråta. Blod. Blod. Farbror. Farbror. Ensam. Ensam. Sälja. Sälja. Ha. Ha. Dal. Dal. B. B. Bröd. Bröd. Hoppas. Hoppas.
Farfar. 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 Igen. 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 Betala. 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 Låg. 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 Fot. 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 Både. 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 Samla. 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 Anlända. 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 Middag. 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 Sköldpadda. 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 Farfar. Farfar. Igen. Igen. Betala. Betala. Låg. Låg. Fot. Fot. Både. Både. Samla. Samla. Anlända. Anlända. Middag. Middag. Sköldpadda. Sköldpadda. Blå. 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 Nötkött. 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 Tror. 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 Trädgård. Trädgård. Trädgård.
Trädgård. Behöver. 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 I. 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 Bra. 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 Kjol. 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 Mot. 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 Fattig. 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 Blå. Blå. Nötkött. Nötkött. Tror. Tror. Trädgård. Trädgård. Behöver. Behöver. I. I. Bra. Bra. Kjol. Kjol. Mot. Mot. Fattig. Fattig. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Måla. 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 Läsa. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Anka. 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 Sjuksköterska. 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 Läkare. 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 Brun. Brun.
Brun. Brun. Leende. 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 Oroa. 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 Ha sönder. Ha sönder. Måla. Måla. Läsa. Läsa. Tycka om. Tycka om. Anka. Anka. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Läkare. Läkare. Brun. Brun. Leende. Leende. Oroa. Oroa. Gris. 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 Lång. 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 Öra. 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 Läsa. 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 Räv. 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 Små. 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 Svag. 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 Får. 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 Ringa. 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 Kärlek. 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 Gris. Gris. Lång. Lång. Öra.
Öra. Läsa. Läsa. Räv. Räv. Små. Små. Svag. Svag. Får. Får. Ringa. Ringa. Kärlek. Kärlek. Borsta. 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 Innan. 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 Tallrik. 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 Hata. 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 Groda. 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 Hjälte. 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 Glädje. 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 Muskel. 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 Ton. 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 Lim. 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 Borsta. Borsta. Innan. Innan. Tallrik. Tallrik. Hata. Hata. Groda. Groda. Hjälte. Hjälte. Glädje. Glädje. Muskel. Muskel. Ton. Ton. Lim. Lim.
Vegetabiliska. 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 Hund. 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 Vilja. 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 Spela. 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 Mor. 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 Torr. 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 Kanin. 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 Fotboll. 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 Rädsla. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Hund. Hund. Vilja. Vilja. Spela. Spela. Mor. Mor. Torr. Torr. Kanin. Kanin. Fotboll. Fotboll. Rädsla. Rädsla. Kolla på. Kolla på. Suddgummi. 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 Bild. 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 Kall. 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 Grön. Grön. Grön.
grön sluta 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 kust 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 smutsig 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 vita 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 tillsammans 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 prova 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 suddgummi suddgummi bild bild kall kall grön grön sluta sluta kust kust smutsig smutsig vita vita tillsammans tillsammans prova prova studerande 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 resten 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 knä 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 djur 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 jaga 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 hud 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 levande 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 gå gå
Gå. Gå. Förstå. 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 Lärare. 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 Studerande. Studerande. Resten. Resten. Knä. Knä. Djur. Djur. Jaga. Jaga. Hud. Hud. Levande. Levande. Gå. Gå. Förstå. Förstå. Lärare. Lärare.